Att förlägga sändare och mottagare för kommunikation och radio avskilt från en ledningsbunker är inte ovanligt. Så gjorde man även med Regan West. Anledningen är att radiosignaler går lätt att spåra och därmed avslöja huvudanläggningens position. Vi befinner oss cirka 2 kilometer ifrån Regan West och ska besöka radiobunken där all kommunikation skeddes ifrån, så kallat ett radioannex. Som inte ligger i direkt anslutning till själva huvudbunkern, utan där vill man ha en bit ifrån av säkerhetsskäl och andra skäl för den delen. Min karta som jag hade i mobilen funkar inte riktigt för att jag har ingen mottagning här. Det var en faktor jag absolut inte räknade med, så att vi går på känn i stort sett. Jag har ju kollat kartorna innan, så att förhoppningsvis är vi på rätt väg. Och vi har kommit upp på en höjd här och jag är nästan säker på att jag känner igen den, men jag är inte 100, så vi flippar kameran här så får vi se vad vi hittar. Radiobunken ligger på en höjd mitt i skogen Rollskov på cirka 100 meters höjd över havet och byggdes 1964 av det danska konstruktionsföretaget Wright Thompson & Keir, som även byggde bunkrar åt nazisterna på Danmarks västkust. Radiobunken tillhörde Regan West, som var den civila riksbunken för Danmark från 1969 till så sent som 2012. Radiobunken fjärrstyrdes från Regan West och var livsviktig för kommunikationen med omvärlden. Avsnittet om Regan West hittar du här uppe i länken samt i beskrivningen av detta avsnitt. Vad som ska bli av med den här bunkern är osäkert. Föremålen från bunkern har flyttats till Regan West. Och ett troligt scenario är att den rivs, precis som man numera gjort av alla andra bunkrar som finns i närheten. Radiobunkern ingår inte i Regan Wests samling och ligger på privat mark. Jag har en hel del ritningar och även lite bilder från hur det ser ut inuti. Vi ska inte gå in här, även ifall det är fysiskt möjligt att gå in idag för att någon verkar brutit sig upp här. Lock 9. Ja, det ser ut att vara någonting med kommunikation att göra. Ja, det är en kommunikationsbunker så att det kanske inte är jättekonstigt. Förmodligen till någon telekom eller intercom-system. Det här är ingen stor bunker vad jag har lärt mig, utan cirka 80 kvadratmeter. Magnetkontakt. Ifall ni ser det, men ifall ni flyttar på magnetkontakt så man vet att någon har öppnat
Eller så man vet att någon rätt människa har öppnat. Så det vet man ju inte. Här står ju mastfundamentet skapligt tydligt. Och som sagt, vi är mitt i Rolfs skog, alltså en av Danmarks största skogar. Så att här fick anläggningen vara i fred rätt ordentligt. Ja, ska vi se om det finns någon nödutgång då. Så att det här är ju en, jag vet inte vad man kallar det, men jag kallar det för en sandbunker. Det vill säga att under här alltihopa så är det ju sand, så att det är egentligen bara som en stor sandlåda och gräva undan. Och sen är det bara att gjuta, eller bara säga, det är nog inte bara, men sen är det att gjuta en byggnad och sen täcka för igen. Till skillnad från Regan West som är byggt i kalkberg. Ja, om det här är ventilation eller avgaser, det vet jag faktiskt inte, men någonting är det i alla fall. På utsidan av stängslet, eller perimeter på danska, hittar vi förmodligen ett mastfundament till. Det här är alltså fundamentet för reservmasten. Den 30 meter höga huvudmasten var placerad på toppen av bunkern. Och förutom radiosignalen från masten fanns det även nedgrävda kablar till Regan West, där även strömmatningen kom ifrån. Men radiobunkern hade även reservkraft för egen drift. Skalskyddet klarade av gaser men var inte atomsäker som Regan West. Ja, ett brunnslock har vi precis i anslutning till ingången här. Förmodligen just ett brunnslock, men man vet aldrig. Runt hela den här skogen finns det otrolig mängd med ungefär såna här vägar som vi ser här. Grusvägar som ledde till många olika bunkrar. Ammunitionsbunkrar, tygförråd och även verkstäder till ammunition och miner. Vad jag har förstått så är de flesta av de här ställena rivna sedan ett par år tillbaka. Jag har inte tid att kolla själv den här gången, men ville bara ändå säga det. Det kan vara kul att veta. Och vad jag förstår så är det i alla fall nästan ett 100-tal bunkrar av det här slaget som har funnits i det här området. Ja, vi stänger igen dörrarna till den här bunkern för den här gången och säger tack för att ni tittar. Och tycker ni om innehållet, se till att prenumerera och gilla gärna om du orkar. Tack igen för att ni tittar, så ses vi nästa gång. Hej då!